vänta på helgen. Så, god eftermiddag allesammans. Välkomna hit. Jag heter Lena Bartosson, generalsekreterare för Folk och Försvar. Roligt att se så många här. Det här är alltså andra seminariet i vår seminarieserie som handlar om försvarets effekt. Just nu så pågår ju en omfattande försvarsreform och tanken med den här försvarsserien, eller seminarieserien förlåt, är att vi ska göra nedslag i de tre olika försvarsgrenarna för att ta reda på vilken effekt Försvarsmakten kan leverera idag och vilken effekt som Försvarsmakten ska kunna leverera också när försvarsreformen är genomförd. Och det är ju intressant inte minst med tanke på det kommande försvarsbeslutet. För tre veckor sedan så handlade det om flygvapnets förmåga. Vi hade då förmånen att ha flygvapeninspektören Mikael Budén här. Och medverkande i det seminariet var även Stefan Ring och Johan Victorin. För de av er som inte var här men vill se det i efterhand så ligger det seminariet uppe på Folk och Försvars hemsida. Idag så har vi vårt fokus på armén. Och en rekapitulation om vad som står i riksdagsbeslutet 2009 och inriktningsbeslutet 2010 kommer att göras av Lars Ekeman på Folk och Försvar. Därefter berättar arméinspektör Anders Brännström om sin syn på arméns förmåga idag och framöver. Efter det har vi en kaffepaus och sedan får vi höra reflektioner från Johan Victorin. Vi avslutar seminariet med en gemensam fråge- och diskussionsstund och ni är givetvis hjärtligt välkomna att delta i den stunden då. Eftersom seminariet webbsänds så är det självklart viktigt att hela tiden använda mikrofon så att ljudet går ut i sändningen också. Med det så vill jag än en gång hälsa er alla hjärtligt välkomna och jag lämnar nu över ordet till Lars Ekeman. Ja, tack för det och det är väldigt roligt att man själv för en gångs skull har fått möjligheten att säga något. Det är ofta så att jag i den tidigare rollen som nu Lena har på ett glädjande sätt bara ställde frågorna. Men nu tänkte jag vara den som blir utsatt för frågorna. Och det jag nu ska försöka göra det är att helt enkelt rekapitulera lite grann. Var är det för beslut som är fattade om försvaret och det som styr försvarsreformen? Och jag har då koncentrerat mig på två, de mest grundläggande, det är ju själva propositionen som sen blev riksdagsbeslut som lämnades till riksdagen den 19 mars. Och sen så är det inriktningsbeslutet, det beslut som regeringen sedan fattade i januari 2010 och som är en så att säga en sammanfattning av det mest väsentliga som ska utföras för att genomföra reformen. Och själva propositionen, om vi börjar med den, så är den ganska omfattande, men inte så där jättetjock som man brukar tänka sig som det var tidigare. Det är ganska tunn och ganska hyfsad lätt att ta till sig. Och det finns ett antal kapitel där och vi ska ta och titta på några av dessa. Politikens inriktning, lite grann de säkerhetspolitiska tankarna och sen så den försvarspolitiska inriktningen. Och sen också kapitel 6 som handlar om själva utformningen av organisationen, hur den ska byggas upp. Och den grundläggande plattformarna för det här, de säkerhetspolitiska, är det som vi ser här på bilden. Och vi känner nog säkert det väl igen det som står där. Det är grundläggande som vi har hört många gånger tidigare. Vad som är viktigt kanske det är väl att notera att hela den här reformen bygger på en bedömning om omvärlden. Att enskilt militärt angrepp, det är ingenting som vi bedömer är rimligt under överskådlig tid. Och det finns ganska
utvecklade avsnitt. Och jag tänkte gå in lite grann på synen på Ryssland, eftersom den är ständigt återkommande i våra diskussioner. Och det som i propositionen sägs i den genomgång om Ryssland och det problem som det landet då skulle kunna utgöra för säkerheten, så finns det både positiva saker att ta fram och ta fasta på. Och om vi börjar med dem, så är det väldigt kort att det Ryssland upplever ju inte något hot ifrån den här delen av världen, utan Rysslands problem, det är ju den södra gränsen, Kaukasus och så vidare. Och det är där uppmärksamheten är riktad. Och är det någon anledning till att Ryssland behöver förstärka sin försvarsmakt, så är det av den anledningen. Det finns också en ökad, så att säga, trend mot stabilitet, ett ökat välstånd, ökad medelklass, vilket på sikt kanske kan medföra en ökad stabilisering och väg mot demokrati. Och inte minst så trycker man på det ömsesidiga beroendeförhållandet. Av vilken anledning kan man tänka sig att det skulle utbryta ett krig i Europa med de ömsesidiga beroendeförhållanden som finns? Ryssland lever på att sälja gas och olja till Västeuropa, och Västeuropa behöver Ryssland för att få det här. Det är ett ömsesidigt beroende som i sig är väldigt säkerhetsskapande. Och man trycker också i det här sammanhanget på betydelsen av Östersjön och hur det har förändrat förhållandena i Östersjön. Från att ha varit ett hav som delade öst och väst till att vara en gemensam angelägenhet för de länder som finns runt Östersjön, inklusive Ryssland. Betydelsen av Europeiska unionen, NATO och så vidare är också viktigt. Och sen det negativa då, ja, det är ju den här redan nu 2009 eller 2008, när den här började skriva, så pekar man ju på att Rysslands försvarsmakt kommer att reformeras. Den är i behov av att förbättras. Och man pekar på att en oroande faktor i detta är ju uppbyggnaden av förband för mycket snabba insatser. Man drar slutsatser av Georgienkriget och pekar på det som ett exempel på hur snabbt konfliktförlopp kan gå och vilka krav det då kan komma att ställa på vårt eget försvar. Och sen slutligen de ambitionerna, de ryska ökade ambitionerna att skapa sig en större roll, stormaktsrollen, som också kan leda till framtida konflikter. Sen finns det också ett avsnitt i kapitel 3 om politikens inriktning, om hur ska det här då försvaret se ut, lite övergripande. Och jag tycker det är viktigt att notera att det är arméstridskrafter, om vi nu tar dessa, eftersom det är det här seminariet handlar om. De ska ha en förmåga att genomföra strid på hela skalan, från den lågintensiva till den allra högsta konfliktnivån. Arméns själva princip ska bestå av bataljon. Fördefinierade bataljoner, med det menas att de ska kunna sättas samman med olika komponenter, olika kompanier, exempelvis förstärkt luftvärn eller sjukhuskapacitet, för att kunna designas på ett lämpligt sätt för den uppgift man ska lösa. Och det där vet vi ju att det har ju pågått, det finns ju en diskussion hur klok den här bataljonsstridsgruppsprincipen är, så kallade manöverbataljoner. Och där finns ju då också en styrning i propositionen att man ska kunna uppträda i brigadförband. Man ska kunna strida helt enkelt på brigadnivå. Och avseende personalen så finns redan här ett fastslagande att det är tidvis tjänstgörande som ska vara kanske tyngden i den personella sammansättningen i armén. Och sen finns det en tidsmålsättning. 2014 så ska den här nya försvaret vara på plats i slutet av 2014. Sen tittar vi lite här på den försvarspolitiska inriktningen. Där finns det en uppsatt en målsättning för försvaret som då också naturligtvis berör armén, som ni kan läsa på bilden. Vad jag tycker är viktigt att det är att lyfta fram
de här tre uppgifterna som vi ser. Försvara Sverige genom insatser. Och vi ska återkomma till det begreppet. För att vår säkerhet, vi ska försvara Sverige och främja vår säkerhet genom insatser på vårt eget territorium i närområdet och utanför närområdet. Och när man ser på de andra uppgifterna, upptäcka avvisa kränkningar och bistå samhället, så får man ju ganska snabbt en uppfattning om vad det kan innebära. Men frågan är, vad är insatsen? Och de återkommer när vi ser kapitel 5 och dess beskrivning av krav på operativ förmåga. Då återkommer begreppet insatser. Och det talas om insatser i närområdet och även utanför närområdet. Och det finns också en intressant styrning att när det gäller närområdet så ser vi framförallt en luftoperativ och sjöoperativ tyngdpunkt. Och det är väl kanske inte helt orimligt. Och när det gäller insatser utanför närområdet, de internationella, så handlar det om en markoperativ tyngdpunkt. Och den reflektionen jag själv gör, det är ju hur tänker man alltså när man mottar den här materien hos Försvarsmakten? Har det lett till någon sorts prioritering mellan de här tre försvarsgrenarna? Armén, marinen och flygvapnet. Det kanske inspektören möjligtvis kommer att ta upp. Vi får väl se. Ja, då går vi och borrar lite detta begrepp insatser, för det finns skrivet en hel del om det. Det är en ganska diger uppräkning av vad insatser är. Och några av de viktigaste står här. Insatser är alltså att kunna genomföra strid på hela skalan, som vi tidigare också har stött på. Brigadnivån återkommer. Stridskraft gemensamt i samtliga typer av insatser. Insatser är också att över tiden hålla 2000 personer ur insatsorganisationen i internationell tjänst. Och man dessutom att kontinuerligt kunna delta upp till med 4 förbandsinsatser, varav minst en ska kunna vara en bataljonsstridsgrupp. Sen finns det en hel del andra i den här långa uppräkningen av insatser. Och det jag kan nämna, för att jag tycker det är viktigt för sammanhanget, att det handlar också om att kunna ge och ta emot hjälp. Det handlar också om att kunna upprätthålla och säkra vår försörjning och handel och så vidare. Så det är alltså en ganska omfattande materia som begreppet insatser innehåller, som ställer ganska, eller rättare sagt mycket höga krav på den organisation som ska kunna leva upp till det här. Ja, sen finns ett helt kapitel som handlar om det militära försvarets utveckling och vad det är som ska bli av den här försvarsmakten. Och då talas det väldigt mycket om, återigen, principerna för vad som ska känneteckna det här. Och lite grann på vad är det för krav, förmågor som krävs för att kunna upprätthålla de här principerna. Och återigen så stöter vi på begreppet brigadnivå. Den här flexibiliteten med fördefinierade bataljonsstridsgrupper som ska kunna genomföra de här insatserna. Jag tycker att det är bra att i det här sammanhanget trycka på förmågan till långräckviddig precisionsbekämpning med artilleri och med stöd av flygstridskrafter. Det är också någonting som arméstridskrafterna ska kunna och har ska kunna öva för att få den förmågan. Och det finns också en styrning som säger att den materiella standarden ska svara mot kraven på flexibilitet och hög beredskap. Och slutligen så finns det också en ganska noggrann definiering av personalsammansättningen. Och då är det som så att 75% av arméns personal, de ska vara tidvis tjänstgörande. Och resterande är kontinuerligt
låt säga kanske fast anställd personal. Och jag gör ju då reflektionen att det här är ju egentligen en sorts armé som ändå liknar lite grann det gamla insats eller det gamla invasionsförsvarets armé. För där var också huvuddelen av personalen hemförlovad. Och den kunde mobilisera, och det kunde den göra på 48 timmar om man hade övat sin bataljon och hade koll på befälet, vilket jag hade. Jag var krigsbataljonschef under dessa år. Och skillnaden menar jag egentligen kanske inte är så där väldigt stor. Och då är det ju det ska man ju ställa mot den ändå retorik som finns i den här propositionen om snabba och tillgängliga, omedelbart möjliga insättning av förband som så ofta lyfts fram. Det ställer ju samtidigt en väldigt hög krav på att den här personalen som är tidvis anställda verkligen är övad och kan det de ska göra och dessutom kan rycka in väldigt snabbt. Sen finns det också en beskrivning i propositionen vad den här armén ska bestå av. De viktigaste delarna har jag lyft fram på bilden här. Jag behöver inte närmare läsa upp det, men kärnan är ju dessa manöverbataljoner. Och jag tycker att den bilden får stå för sig själv. Nu hoppas det händer någonting här. Då ska vi göra så. Sen finns det ytterligare en beskrivning av den här förmågeutvecklingen som är lite mer detaljerad, där man trycker återigen på det som jag har stött på tidigare. Är det något särskilt som man kan säga här som jag skulle... Nej. Jag tror för att hinna i mål här, så tror jag att vi är nöjda med att konstatera att så här ser det ut. Sen går vi då till inriktnings... den där hoppar vi över. Vi går på inriktningsbeslutet. För sen efter det att riksdagen har fattat beslut så utarbetar man då på Försvarsdepartementet det så kallade inriktningsbeslutet som är ganska kort. Det är bara några A4-sidor. Det finns en ekonomisk styrning som är rätt betydelsefull som det här inleds med, och det är det att den här planeringen som Försvarsmakten ska göra, den ska bygga på den budgetram som finns lagd 2009 och en prolongering av den. Det är ramen för beslutet. Och det understryks här, precis som det görs på flera ställen i propositionen, att den här reformen, den kan bara göras i den takt ekonomin så medger. Sen övergår man till att trycka på det som är det väsentliga. Och det tycker jag har lyft fram det på den här bilden. Och det är beredskapen. Och det kan vi läsa här att vid beslut om höjd beredskap så ska huvuddelen av insatsorganisationen vara tillgänglig inom några dagar. Och det här ska då gälla mot slutet av 2014. Det är ambitionen i reformen. Och om man tar detta begrepp så förstår man också att det innebär krav på att då ska den personal som är satt, eller målet för rekryteringen, det ska vara nått. Organisationen ska till huvuddelen vara bemannad. Och jag vill säga någonstans med åtminstone 75% handlar om. Och huvuddelen av förbanden, ungefär 75%, ska vara gripbara och ska kunna användas för strid på hela konfliktnivån vid den här tidpunkten. Normalt ska förbanden ha en beredskap som inte får understiga 3 månader. Och sen trycker man i inriktningsbeslutet att dessa förband, de ska vara kompletta i fråga om materiel. De ska vara utbildade och de ska vara välövade. Och det ska finnas en förmåga att leda förband på brigadnivå. Ja, då skulle jag vilja säga, om man nu ska försöka se på några slutsatser och tankar kring det här, så tycker jag nog att ur dessa handlingar så framtonar det väldigt tydligt en ambition när det gäller armén.
att den bör se ut så här i slutet av 2014. Det är i princip två stycken brigader vi kan se. Varje brigad har en fördefinierad sammansättning. Det står visserligen inte uttryckt i vare sig inriktningsbeslutet eller i propositionen att brigaderna ska vara fördefinierade, men jag föreställer mig ändå att det är väl en tanke att så ska vara. 3-4 mekaniserade bataljoner, en artilleribataljon av vardera och sen en ingenjörbataljon och sen logistik och sen luftvärn och sjukvård med mera. Och räknar man väldigt grovt mellan tummen och pekfingret så får man ihop ungefär 5000 man per brigad. Varje bataljon kanske 900 personer. Och det gör inalles en styrka på 10 000 man. Det är då liksom den slagbara, slagkraftiga, stridbara styrkan som i princip utgör armén. Ser det här vi ser. Och sen ser vi också att det står stridsvagnar mitt på bilden. Och stridsvagnarna är ju intressanta därför att militärt så brukar man säga det att för att skapa anfallsförmåga med dagens moderna militära teknik så krävs det stridsvagnar. Och det finns det då 50 stridsvagnar som man kan lägga på en av de här brigaderna för att skapa den här anfallsförmågan. Utmaningar som jag tycker mig skönja ändå, som jag tror nog inspektören kommer kanske beröra i sitt anförande, så är det väl ändå det här med logistiken. Alltså i den gamla försvarsmakten in på insats- eller invasionsförsvarets tid, då fanns det i det här skiktet, där fanns det militära enheter istället. Det var ju den så kallade tappen. Och där fanns ju då bagerier och livsmedel, slakterier, sjukvård och i princip ett egen möjlighet att helt och hållet försörja ett militärt samhälle. Nu är hela den kakan borta. Så de här brigaderna, de måste stödja sig direkt på det civila samhället. Och om jag har förstått det rätt så innebär ju det att man måste använda sig av de sjukhus som finns i landet. Det är dit om man ska köra de sårade för att de ska få vård. Och så vidare. Och det gäller även livsmedel. Och det här är ju en fråga som man ställer sig lite undrande till. Hur fungerar det egentligen? En annan utmaning det är det möjligt att klara de här beredskapskraven till december 2014? Hela 75% av den här organisationen den ska då vara välövad, kunna sina saker, kunna uppträda på brigadnivå. Det ska finnas två artilleribataljoner som kan skjuta och som är samövade och så vidare. Går man sedan upp ett steg, brigad, är det möjligt att hinna med brigadkonceptet? Det är en komplicerad materia att öva sig i brigad. Det krävs ganska omfattande förberedelser och träning för att klara det. Och jag talar av egen erfarenhet. En annan undran jag har som gammal infanteribataljonschef, det är det här med 8 cm granatkastare. Hade jag varit bataljonschef så hade jag ställt mig väldigt frågande för det. Det är alltså rena ärtbössorna. Och på den tiden jag själv var bataljonschef då fanns det 12 cm granatkastare, vilket är något helt annat. Och det är en undran. Sen ytterligare en tanke, det är kravet på rörlighet. Alltså med en sådan liten armé som ska kunna försvara ett så stort land som Sverige är. Med så många floder och vattendrag, då är, reser ju sig en fråga om det finns den rörligheten över ytan. Kan det inte skapas med ett sådant stort land med så få ingenjörsresurser som är i den här organisationen? Och slutligen en undran är ju också att med endast 25% av den här personalen, är det möjligt att klara de krav som ställs i de här dokumenten? Det är väl också en undran som jag har. Och gärna för vidare till inspektören. Det är en stor och svår uppgift det här. Jag vill bara kanske sluta med att
trycka lite återigen på att det är ju en väldigt hög ambition i den här besluten. Och det står väldigt mycket om väldigt kvalificerade förmågor som ska finnas. Väldigt stora och svåra uppgifter som den här försvarsmakten ska kunna lösa. Men det finns också på flera ställen en sorts eftertankens kranka blekhet om är det möjligt att nå det här. Och då är den här skrivningen är att ekonomin avgör det här. Den begränsar möjligheterna. Det andra är också att det står väldigt tydligt att jag ska läsa innantill här. Resurser kommer att, för att kunna genomföra denna reform så krävs det att resurser frigörs genom förändringar och rationaliseringar i fråga om personal, materiel, logistikförsörjning samt stödverksamhet. I takt med att dessa resurser frigörs kan det nya användbara försvaret skapas. Där kostnads- och ambitionshöjningar i operativ verksamhet balanseras mot rationaliseringar och ambitionssänkningar. Och då vet vi väl nog allihopa här att det handlar ju om de här utredningarna som är gjorda där man ska kunna spara pengar bland annat på logistiken, på en annan organisation av den och så vidare. Och det gör ju det att jag undrar exempelvis hur arméinspektören tänker när han läser det här. Är detta en sorts brasklapp för att man egentligen inte behöver ta så allvarligt på de här inriktningen som är satt? Eftersom de här skrivningarna finns. Ja. Alltså finns det inte pengar då kan vi inte göra det här. Lyckas vi inte rationalisera då kan vi heller inte göra det här. Det är ju en undran som man liksom sätter man sig i medborgarens ställe nog har rätt att ha i det här. Därmed så hoppas jag på något sätt kasta lite ljus över den här, de beslut som är fattade. Tack för ordet. Tack så mycket. Ja, tack Lars. Du kommer tillbaka sen under diskussionspunkten. Men nu ska vi raskt gå vidare för att vi är alla väldigt intresserade av att höra givetvis vad arméinspektören Anders Brännström har att säga. Varmt välkommen och varsågod. Tack för det. Ja. Ja, först och främst vill jag ju säga att jag är väldigt tacksam att jag fått komma hit, inbjuden till en sån här, man känner igen så många kända ansikten som ju börjar för att det här ska bli en väldigt fin diskussion och frågestund i alla fall, och jag hoppas jag ska kunna komma fram med några budskap. Det här är det temat som jag har givits, att prata kring arméns förmåga nu och i framtiden. Och innan jag kastar mig direkt på de här frågeställningarna så vill jag ändå för er lite grann försöka att komma in i våran värld. Var vi befinner oss, var jag befinner mig och var armén befinner sig någonstans just i nuläget. Och var vi var och vart vi är på väg någonstans. Vi kommer ju från den här strategiska timeouten som vi ibland kallar den tiden när vi sent omsider upptäckte att kalla kriget var slut. Och att det sen blev en period, ett årtionde som var lite underligt med konstiga prioriteringar om det ens fanns några. Jo, det fanns en. Det var väldigt viktigt att vara ute internationellt. Va? Det var väldigt tydligt. Den nationella under den strategiska timeouten, det talade man inte om. Det kommer ni ihåg. Jag behöver inte titta så längre bakåt. Va? Sen har vi egentligen försvarsbeslutet 2009 som tar oss ur det här. Som ju då med föregående talare har visat på att ge en riktning i alla fall mot en framtid. En målbild har alltså pekats ut. Och på den här trappan mellan det här beslutet och målbilden, där befinner sig ju armén och försvarsmakten. Och det är väldigt många saker som ska göras här som ni förstår. Va? Väldigt viktigt att lyfta fram det här. Omstrukturering av gamla strukturer från kalla kriget. Va? Ett helt nytt personalförsörjningssystem som är den absolut viktigaste uppgiften att göra här. Regionala chefer, logistiksystem, och skulle jag vara jätteopedagogisk här, då skulle jag på den här bilden teckna in exakt precis allt vad vi har att göra fram till målbilden, och då skulle ingen kunna läsa ett enda ord.
Det jag säger till mig själv, det jag säger till mina medarbetare och det jag vill gärna säga till er, det här är ju inget som man gör på en kafferast, va? Någon sa att när vi lämnade det förra systemet, så att säga indelningsverket 1901, och införde allmänna värnplikten, att det tog någonstans fram till när beredskapen inleddes 1939. 38 år alltså. Det kanske är lite överdrivet, jag vet inte vad. Men det har varit med det några få år, det är ju det vi pratar om. Låt oss vara realistiska och inte hänge oss drömmeri, utan säga att det är ju i sinnevärlden och inte i idévärlden som jag i alla fall har att röra med. Och det enda som finns, det är fokusering, hårt arbete och tålamod. Slumpen kommer inte att lösa ut de här problemen, så att säga. Då vet ni ungefär var vi är. Där någonstans. Med ett politiskt beslut om att vi ska lämna det gamla personalförsörjningssystemet, som är några år gammalt. Med beslut för att kunna de här tidvis tjänstgörande soldaterna som bara är ett år gammalt. Alltså en lagstiftning som gör att den uppgiften går att lösas. Det är viktigt att komma ihåg. Ska vi då titta på armén på nästa bild. Här har vi arméns IO14. Den organisation som nu är intagen. Som finns i våra, så att säga, IT-system som man personal och materiell försörjer mot. Men som naturligtvis inte alls är fullödig än. Utan det tar ju ett antal år, precis som jag beskrev på förra bilden, att göra det här. Ni ser att det är ungefär 13 000 män och kvinnor som ingår i armén. Vi ska ha klart för oss att utav de 13 000 så är ju nu 9 000 anställda. De övriga 4 000, det är ju värnpliktiga. Som fortfarande finns utplockade på befattningarna naturligtvis. Men som vi inte kan kalla in utan att regeringen fattar beslut om de fortfarande gällande värnpliktslagarna ska aktiveras. Så viktigt att komma ihåg det är att 4 000 av de här 13, det är ju fortfarande värnpliktiga som gjorde sin grundutbildning för 5-10 år sedan. Och det rörelsen här, det är ju att fram till 2020 ungefär, då ska vi ersätta de här värnpliktiga 4 000 med tidvis eller kontinuerligt tjänstgörande soldater. Notera att hemvärnet är ju inte med i armén, vilket man kan tycka med vanligt sunt förnuft så borde det vara så. Men så är det inte i försvarsmakten, utan de är som en egen räkning, va? Sen uppträder vi på marken bägge två, men det kommer ju att kunna lösa så. Men notera det i alla fall. Om man tittar på den här organisationen då, ni vet de här krigsförbandsfaktorerna som man brukar prata om när man ska beskriva krigsförband. Personal, materiel, anläggningar och planer. Lite grann om jag talar för alla de här förbanden, så personellt så är det naturligtvis så. Det är ju inte fullt bemannat med de nya personalkategorierna. Självklart. Alla befattningshavare som är här har ju inte ännu fått den utbildning som krävs för att kunna svara upp i den befattningen i krigsorganisationen. Och förbanden är ju inte övade. Det har genomförts plutons- och kompaniövningar. Man kan ju inte öva bataljoner som inte finns, va? Som bara finns på PowerPoint-bilder. Och inte brigader heller, det går inte. Det är inte min värld i alla fall. Kommer någon på något trick där så tar det gärna efteråt, så får jag lyssna väldigt noga. Utan så är det naturligtvis. Materiellmässigt så har vi ju mycket väldigt fin och kvalificerad materiell. Det ska vi vara tacksamma för. Både personlig och så att säga förbandsbunden materiell. Stridsvagnar, stridsfordon, artilleripjäser som är på väg in och annat. I målbilden för att kunna lösa det som föregående talare pratade om här, strid mot en kvalificerad motståndare, så behöver vi en del materiell förnyelse. Vi behöver bättre luftvärn. Vi behöver broar. Vi behöver granatkastare och annat. Anläggningsmässigt, infrastrukturen tycker jag är bra. De garnisoner som fortfarande finns där ute med övnings- och skjutfält och simulatorer och allt vad det är för någonting, det kommer att kunna tjäna den här organisationen bra. Och planer, slutligen. Efter att under strategiska timeouten inte överhuvudtaget ägnats åt någonting åt krigsplanläggning, så har vi börjat titta på olika planeringsförutsättningar. En del planer har vi tagit fram. Inte för att det kommer att bli så naturligtvis, men för att öka vår kunskap om försvar av landet och krigföring.
Mobiliseringsplanering har vi inte hållit på med heller på många, många år. Där har vi börjat med en del förberedande planering och jobba vidare under det här och nästa år. Ja, då kommer vi till första delen av rubriken här. Vad kan vi nu? Då tar vi nästa bild där. Vi kan göra en hel del och vi gör en hel del och har gjort en hel del under de närmaste åren i det internationella insatsområdet. Vi har genomfört insatser och vi genomför insatser i Afghanistan. I Kosovo har vi varit i 13 år ungefär. I söndags, vet ni som läser tidningarna väl, vet ju att ÖB var ju där och la ner egentligen truppbidraget i Kosovo. Nu har vi några två stabsmedlemmar som kommer att vara över tiden, räknar vi där. Vi har en del enskilda insatser också med, ni vet, FN-observatörer i Kongo, södra Sudan, Mellanöstern och på andra ställen. Och det är ju att framhålla att de här insatserna är ju mycket uppskattade. Naturligtvis av människorna som får hjälpen, alltså afghanerna och de som bor i Kosovo och de som är i Kongo, naturligtvis. Men även i det internationella samfundet. Det är ju skönt och jag känner mig privilegierad som svensk arméchef att åka på möten med andra kollegor här och få den uppskattning som jag väl lite oförtjänt får för det fantastiskt fina jobbet som soldaterna gör och har gjort i de internationella insatserna. Så det kan vi. Den förmågan har vi definitivt. I talande stund så är vi också ingår i den brittiskledda EU-stridsgruppen med en luftvärnsradarenhet, en artillerilokaliseringsradarenhet, några sådana här CBR, ni vet, mot framförallt skydd mot C-stridsmedel och annat, och några enheter som ingår i det här förbandet som faktiskt står i beredskap exakt precis nu när jag pratar. Och blir en EU-stridsgrupp det här halvåret som ska åka iväg, då kommer de att få åka iväg på den uppgiften. Sen har vi också andra internationella uppgifter som kanske är lite udda. Men vi har genomfört ammunitionsröjning, ett mycket uppskattat projekt i något som heter Germiaparken utanför Pristina i Kosovo. Helt losskopplat från egentligen KFOR-insatsen, utan det är ju det att det kom ett rop från Kosovo, kan inte hjälpa oss att röja upp i den här parken där många civila vill vara. Det var ju efter NATO-bombningarna som det finns oexploderad ammunition kvar. Har vi genomfört mycket framgångsrikt. Vi genomförde ammunitionsröjning i Baltikum och har ni ju säkert läst om att delar av luftvärnsregementet deltog ju i luftförsvaret kring olympiaden i London med en radarenhet, mycket uppskattad, som begärdes av britterna och som vi gärna ställde upp med, och de löste det på ett bra sätt. Nästa bild visar ju att snart är det en förmåga som vi inte riktigt har än, men om något år, va, då är det ju dags för en sån här igen. En EU-stridsgrupp. Nordic Battle Group 15, som vi kommer att jobba tillsammans med de nationer som väl framgår av den här skissen. Nationellt, vad har vi för förmåga där? Det är ju att vi har uppgiften att, och vi genomför också att vi skyddar egen skyddsvärd verksamhet. Ni vet, alltså ammunition och annat som är så att säga begärligt, stöldbegärligt och annat måste skyddas på regementen och på andra ställen, anläggningar. Det har vi uppgiften och vi löser den att skydda det. Statsceremoniell verksamhet, allt från att vakta kungahuset med mera, det är också en uppgift. Så man kan tycka att det här är någonting, vad är det? Det är ju bara för japanska turister, men det är det ju inte, va? Utan det är ju en uppgift som är nog så allvarlig i ett land som vårat och som kräver sina, alltså att man måste satsa kraft på det, och slirar man där då blir det ju inte ett tillräckligt bra genomförande. Vi genomför stöd i samhället. Ni vet, lagen om skydd mot olycka och stödförordningen och annat, så är det ju alltså hela tiden, vill jag säga, som vi ligger och med de resurser som ändå skattebetalarna har betalat, personal och materiel till Försvarsmakten, när det behövs ute i det civila, så genomför vi det. Den här snöskottningsövningen, kommer ni ihåg, när Banverket hade lite problem och fick hjälp då enligt stödförordningen här.
Vi genomför ju också säkerhetsoperationer, alltså det kanske man inte pratar med så mycket om så mycket, men och ni inte tänker så mycket på, men stora evenemang, möten och så vidare här inom Försvarsmakten, då måste man ju se till att man hanterar säkerhetshotbilder mot det, och det gör vi, den förmågan har vi. Om vi då tittar framåt mot den förmågan, vad kan vi i framtiden? Då är det ju hela tiden en balansgång, den eviga balansgången som vi vet mellan kvalitet och kvantitet. Och kvantitativt så är det ju någon i den här lokalen som har påstått att armén är lika stor som det var när Gustav Vasa dog 1560. Sen har vi bara varit större än det, så att säga, men det är det märket. Det är ett sätt att uttrycka som kvantiteten, hur stor armén är. Ett annat sätt är att jämföra med något annat land. Och vilket ska man då jämföra med? Ja, vi kan väl ta Finland. Som väl är något, på något sätt säkerhetspolitiskt jämförbart med Sverige då. Deras armé är 14 gånger större än våran. Eller om man uttrycker att vår armé är 7% av deras. Det är ju hur man vänder det, så att säga. Men det är ju en viss skillnad, så att säga. Och slutligen, om man ska strida med den här armén, även om man har den kvaliteten som man vill ha, så är det ju inga stora truppstyrkor som man kan, så att säga, ge kast med. Jag återkommer till det senare här. Och det kommer nog att tas upp av Johan också, misstänker jag här. Kvaliteten dock. Det är ju min uppgift att se till att även om det finns politiska beslut som har sagt att vi inte ska vara större än så, så måste jag ju se till att det vi faktiskt ska ha, det har en bra kvalitet. Och kvalitet, det handlar ju om det här egentligen, det som står på bilden då. Bra verksamhet, utbildning, materiell, övningar, ledarskap och insatser. Och varför det? Varför är det så viktigt? Ja, egentligen är det tre orsaker som för mig är viktigt att just se till att vi får aldrig göra avkall på kvaliteten igen. Det gjorde vi ofta under värnpliktsförsvaret, va? Det var ju inga problem, för då hade vi pliktlagarna. Då kunde vi använda övningsbudgeterna som budgetregulator. Och så att säga, de kom ju ändå. Alternativet var att gå i fängelse. Va? Så är det ju inte längre. Va? Utan nu måste vi kämpa för kvaliteten. Va? Och för det första så är det för att faktiskt kunna ta ansvar för de som är insatta. Under tiden som vi pratar här så är det ju personal som tjänstgör i stridsområden i Afghanistan och på andra ställen. För att kunna ta ansvar för att de dels kan lösa sina uppgifter och att kunna överleva, så måste vi hålla det här högt. För det andra, för att kunna rekrytera rätt personer till den här armén, så måste det vara kvalitet i verksamheten. Det är inte någon som vi vill ha som söker sig till en armé som har minustecken på alla de här fem. Utan det ska vi kunna få dem, och då handlar det nog mer om det än sådana här reklamfilmer och broschyrer och pamfletter och så vidare. Utan vi måste ha bra kvalitet i verksamheten. Då kommer rekryteringen ändå att vara svår, men det kommer att vara, alltså, så att säga, ett vettigt läge att jobba ifrån. Och för det tredje, när de säkerhetspolitiska förutsättningarna förändras, när det blir en försämring, när det blir ett hot som håller på att komma upp, då är jag övertygad om att det är bättre att ha en kvalitativ kärna som vet precis exakt vad väpnad strid är för någonting att bygga ifrån. Att bygga och utöka eller gå i en annan riktning. Än att ha en folksamling som har egentligen att vara många som det enda och största adelsmärket. Så kvalitet är viktigt att vi bygger på det. Tittar då på nästa bild, så ser vi målbilden. En målbild som är formulerad naturligtvis inom ramen för politiska och militära beslut högre än min nivå. Men det ingår i den här arméns utvecklingsplan. Precis som har sagts tidigare, att vad man än säger för någonting, så är det ju så att det är brigaden som är den optimala organisationsformen för operationer på marken, så länge vi kan överblicka. Va? Om någon säger något annat, så är jag väldigt villig att ta den debatten, så att säga. Men jag har ju varit brigadchef både nationellt och internationellt och ägnat hela mitt liv åt att, så att säga, studera och ägna mig åt markkrigföring. Va? Att säga något annat, att säga att brigaden är något ont, va? Det är ju felaktigt. Så det är glädjande att i första talarens genomgång så trycktes det en hel del på brigaden. Och det är alltså brigadutvecklingen som ska ta armén ur det läget som vi är nu, va? Vi ska försöka sätta upp en brigad
2016 och två stycken ska vi ha från 2019. Och då som sagt får vi mindre pengar, då kommer det att bli 17, 18 och 21, 22 istället. Men tills någon säger något annat, då styr vi mot målbilden att först en brigad, sen en till och mot en kvalificerad motståndare. De andra förbanden då, min stab, armétaktiska staben och de förband som inte i regel jobbar i brigadsystemet, underrättelsebataljon, säkerhetsbataljon med mera. Ja, de ska ju så att säga haka på, om jag använder ett sånt uttryck i den här kvalificerade församlingen. Att de ska haka på den här brigadutvecklingen och så att säga inom ramen för den ska det bli optimalt för hela armén. Och så de där lite mjuka värdena längst ner där, som de som tycker om att allting som man sätter krav på, det ska kunna ställas upp i diagram, det tycker inte de om, va. Men vi som vet att det som håller organisationer samman, det är ju inte sånt som man kan mäta och sätta exakt på stapeldiagram, utan det är ju sånt att man verkligen använder och känner sig så att säga efterfrågad, och att om skattebetalarna behöver delar av armén, då ska vi ju inte så att säga hålla igen på det. Det var ju så, ni vet, under värnpliktstiden, då var ju faktiskt de värnpliktiga var ju inkallade till tjänstgöringen med en pliktlag som ju juridiskt sett är ganska så sträng. Och att då börja ägna sig åt en massa andra saker än strikt utbildning, det var ju alltid ett lite moraliskt problem. Det finns ju inte längre. Alla som är där, jag och alla andra, va, vi är ju där för skattebetalarnas behov då. Naturligtvis, huvudinriktningen är ju väpnade strider. Men blir det någon höga vattenflöden eller vad det nu kan vara, då ska vi naturligtvis användas. Att personalen ska vara stolt över att tillhöra armén, fixar vi bara till så att det blir kvalitet i verksamheten, då ska vi nog kunna fixa till det också. Om inte, då blir det svårt. Och sen naturligtvis att svenska folket är stolta och har en förtroende, tillit och uppskattning alltså till armén. Det är ju väldigt viktigt, naturligtvis. Nästa bild. Soldaten. Han och hon bakom vapnet är ju det vi bygger på. Naturligtvis. Materiel och allt annat är ju jätteviktigt. Men precis som jag sa, det viktigaste det är att kunna få tag i de rätta individerna i kamp med alla andra arbetsgivare i samhället. Det måste vi bygga på. Den kärnan bygger vi på. Och sen ser vi till att vederbörande får bra materiel. Att soldaterna får bra personlig materiel. Att de får också gruppmateriel och förbandsmateriel som gör att de kan strida mot en kvalificerad motståndare. Och att det här sen inordnas i en organisation som nu är den vi styr mot. Det är IO14 som mycket riktigt, jag delar slutsatsen, det är två brigader plus vi pratar om här. Om vi då kommer in på andra delen i så att säga rubriken här, förmåga i framtiden. Då är det just det som den här, det är inte att adjutanten har trocklat in sig i fingrarna här nu och gå tillbaka, utan den ska vara här, den här bilden ni nyss såg. Utan framtiden i det här fallet, det är ju när målbilden har blivit intagen, när vi har fyllt den här organisationen med ny personal, vi har kunnat utbilda dem, vi har kunnat öva förbanden och materiellförsörjaren, då kan vi säga att då har vi uppnått den här målsättningen. Och egentligen det vi klarar av då, det är ju då att det som jag visade att vi kan nu, nationellt och internationellt, det kan vi ju fortfarande. Fast vi kan mer och vi kan göra det bättre och vi kan göra med större säkerhet naturligtvis. Och internationellt så blir det ju både fredsbevarande och fredsskapande operationer. Vi kan ju delta i stabiliserande operationer och även kanske inte bara långt borta i världen, utan även i områden närmare Sverige. Och nationellt så kan vi ju fortfarande naturligtvis genomföra skyddsuppgifter och stöd till samhället och sådana saker som vi gör idag, men lite mer. Och sen om vi tittar på den väpnade striden då, det är ju det som frågan egentligen avser här. Då kan vi ju med den här organisationen, två brigader, slå en motståndares reducerad brigad så att säga. Det är det handlar om. Det är den nivån som så att säga man har beslutat om att vi ska ha.
Innan jag avslutar här så vill jag då säga någonting mer om det här med kvalitet och kvantitet, som ju är kärnbegrepp naturligtvis. När det gäller kvaliteten, då är det ju viktigt att vi verkligen, den organisation som politikerna fattar beslut om, att man verkligen ser till att vi har också pengar att personalförsörja, utbilda, öva och materiellförsörja den. För annars gäller ju inte det där jag sa om att slå och reducera brigad med det här. Då blir det mindre förbandsenheter man kan ge sig i kast med, och det blir naturligtvis större risktagningar. Fler soldater kommer att dö i onödan om man har en lägre målsättning. Så hänger det ihop naturligtvis. Och kvantitativt då, återigen, det är inte min fråga ju. Det är inte arméinspektören som ska säga hur stor armén ska vara. Det är ju de som gör då den operativa och strategiska planläggningen i högkvarteret. Och det är ju inte minst då politikerna som ska fatta beslut om den naturligtvis. Jag kan bara konstatera att armén är inte större än vad den var när Gustav Vasa dog 1560. Jag kan bara konstatera att vår armé är en 7% om man jämför med Finlands. Och jag kan bara konstatera att får vi den här kvalitativa utvecklingen på armén, då kan vi i framtiden slå en fientlig reducerad brigad. Om det är tillräckligt, som sagt, det är en politisk fråga, och det är väl bland annat det som man ska ägna sig åt nu fram till försvarsbeslutet 2015. Hur stor ska armén vara? Räcker det här? Är det här en risktagning som man kan anse sig ta och titta skattebetalarna i ögonen? Ja, jag vet inte. Jag är som sagt inte politiker, men jag kan säga vad vi kan göra med förbanden. Slutligen skulle jag bara vilja säga någonting om att man säger ju så här att arméernas tid är förbi, va? Det här med att kryssningsrobotarnas tid och bombplanen och allt vad det är för någonting. Då gäller det bara att se till att man kan skjuta ihjäl så många som möjligt och så vidare här. Och det här med armé, det behöver man väl inte ha egentligen. Jag tror inte att det är på det sättet, utan ta gärna fram ett amerikanskt citat från en historiker som kanske uttalar det lite mer brutalt än jag själv skulle göra. Men låt oss titta på det här citatet. Han är naturligtvis inte politiskt korrekt, för han skulle skriva men and women of course. Va? Men så att säga i övrigt så är det väl så att vi behöver ju ett flygvapen naturligtvis. Självklart. Va? Vi behöver ju en marin, självklart. Va? Men vill vi göra någonting som har att göra med människorna, och där de bor och där de verkar och där de har sin näring och där de bygger sina politiska system, va? Då måste vi ha en armé också. Tack för ordet. Vi har faktiskt 5 minuter kvar innan vår kaffepaus. Precis. Så att vi kan ju passa på att ställa några frågor till dig. Mm. Så att om det är någon som vill ställa en fråga nu, så räck upp handen så kommer det mikrofon. Det kommer en mikrofon här. Nej, vi måste ha mikrofon först. Här kommer den. Tack så mycket, arméinspektören. Jag undrar, känner man någon oro över att målet så att säga hela tiden skjuts framåt? Och det förklaras med ekonomiska skäl och så vidare. Men som, om man vore politiker och om man är intresserad av säkerhetspolitik, så skulle man vara lite oroad över att frågan när är armén färdig kan egentligen inte besvaras. Och ändå är den ju konstruerad mot någon slags hotbild eller någon slags säkerhetspolitisk situation. Mm. Är det oroväckande att de här siffrorna för årtal hela tiden skjuts framåt? Oroväckande möjligt. Du nämnde i din fråga också att för en politiker, och då slappnar jag av lite grann och så vidare. Och de måste ju svara på den frågan. Jag kan ju lite grann kan jag säga att visst är det otillfredsställande när någonting man brinner för, och så att säga ägna sitt professionella liv i alla fall, och lite grann av det andra också, att få till och jobba för att det ska kunna bli bra, att vi ska kunna få en bra armé, va? Att det hela tiden skjuts framåt. Det kan kännas frustrerande. Å andra sidan så har jag varit med, jag har varit i armén 41 år sedan jag blev hemvärnsrekryt i Luleå hemvärnsområde. Så det är inte första gången jag ser det här. Va? Det är ju som med byggnadsplaner och allting. Va? Det är ju inga planer som håller. Så det är väl en del av tillvaron, tyvärr.
Men lite sådär ambivalent svar, va? Men nu vore det skönare om det var ordning och reda, höll jag på att säga på det här. Att klar målsättning, tid, och sen gäller den, och sen lägger man in så mycket pengar som behövs för att man uppnår. Men riktigt så är det ju inte. Du nämnde ju två viktiga årtal här vad gäller brigadkonceptet, 2016 respektive 2019 för två brigader nyligen. Hur ser det ut idag med den tidsplanen? Ja, det är väl som ni har varit inne på, ni två, att mycket tyder på att nästa arméns utvecklingsplan, då måste jag skriva 17 och 20. Mm. Ja, så är det, va? Visst. Och återigen, tyvärr, jag skulle gärna vilja ha det på ett annat sätt. Så kan ni verka för det, så kommer jag att rösta på er, verkligen. Då tar vi in en fråga från Eva Halldén här. Varsågod. Ja, Eva Halldén, Försvarshögskolan. Jättetack. Hemskt intressant. Alltid lika spännande och lite roligt att lyssna på dig, även om budskapet är inte alltid lika roligt. Det jag undrar över, jag fäste mig vid att du sa det här med, du pratade om att rekrytera och det är viktigt att få in rätt personer. Och jag spårade en liten tveksamhet kring de här.